Hiss S3. Två av de här hissarna. Som jag tog traktorna för ill senast. Titta. Nu ska vi åka de här arrangerna. Så jag har insett. Jag har fyllt fast 16. Och här senast har renoverat. Det var länge sedan vi var med för det. Ja. Vet du att det var senast en förlossning av öppen? Hur står det här? En svår kvalitation och vandalisering. Säkra första meny i kameran. Oj! Jaha, men då har de visualiserat dem. Precis som jag visste. Wow! Titta på det här. Nu har de visst gjort som, så som jag... Titta på här. Det jag visste vad det hade hänt här nu. Att precis som jag visste. Så här, jag tänkte att det skulle bli så här. Kommer man att se en säkra minispacer. Precis som på sagenska. Den här. Samma som så. Exakt samma. Exakt samma. Wow, titta. Nu har de blivit så här salgränska modernseringar. Och två är låst. Nu har de blivit så här salgränska modernseringar här. Wow. Upp. Min space. Fjärde våningen. Vilken konstig var det. Oj, här är renoverat nu. Titta vad fan, vad fint det har blivit. Mm. Här var det tydligen att kunna vandalisering säkra. Men det roligaste är att jag tänkte visst att det var man ska göra. Exakt så som jag tror att det ska vara. Nu ska vi tre av stå en andra också. Det som är så roligt för att höra att jag visste att det ska vara man ska göra så här. Visste det. Och så var det så här saken ska man ska göra. Tredje våningen. Ta en andra också. Det här var riktigt mysko. Jag tänkte att det var sådana moderniseringar, så var det sådana moderniseringar. Så jag tänkte att det skulle vara som på salgrenska. Och så blev det som på salgrenska. Så den här var moderniserat. Epic. Eller typ. Fjärde våningen. Fjärde, såhär. Plar. Den skakar, de här var epic. Titta man, för de här måste vara nya. Se, helt nya. Och där kom denna. Titta, det är helt nya de här hissarna. Ser du? Brännäv här. Se vilken blir. Stängs den. Här var det kunde vandalisering säkra. Så det var så roligt här var att jag tänkte, innan man kom hem från här, så tänkte jag att här kommer de bli moderniseringarna blir man sen så blir som sagenska ortis. Och när de kommer hit så är det som sagenska ortis. Den där sänder vi ned. Vi tar en annan man, för jag ska bara sända ner den. Så lyssnar vi på motorn här. Så. När vi ska åka. Nu åker vi ner. Ta trappan och får. Så då åker vi ner igen. Wow. Wow. Jag var bra, för vi ska kolla till de andra här. De här har inte varit att kolla på så jättelänge. Så det här har varit när man har varit i taj. Låst. Då åker vi ner. Epic. Tredje våningen. Ja, men om man ser det så originella kollar man ser det säkert också. Så går till Hemköp nu eller? Ja. För vi hinner nog inga mer hissar. För det finns ju på andra sådana här hissar också som... Det finns... Ska vi se här. Där går stängs den. Och sen här ser jag bara helt nytt, moderniserat. För tidigare kommer man att vandalisering säkra det.